Hej, jag heter Marie. Jag har haft stickningar i armen och domningar, särskilt på morgonen efter att ha sovit, vilket gör att jag vaknar också under natten. Jag provade den här behandlingen och har sovit min första natt på över 4 månader. Och känner helt klart att det har blivit en stor förbättring och att jag har mjukat upp muskulaturen. Men det var inte så lång tid. Kanske en kvart. Precis, max. Så vi ska köra en kvarter. Jag tror att vi ska göra det. Sen är jag supernöjd. Hur är det att inte sova på 4 månader? Alltså inte sova bra på 4 månader? Jo, ja. Det påfrestar ju. Naturligtvis på jobbet. Var du förvånad då att det gick så fort? Ja, det blev jag. Jag var lite skeptisk till att börja med. För att jag har varit hos naprapat, kiropraktor och gjort andra behandlingar då. Men, längre tid dessutom. Ja, det har jag. Och har dessutom pyttelite artros. Efter en gammal ridolycka och så. Så att jag är väldigt förvånad faktiskt. Vad tyckte du om själva behandlingen? Var det... Nej, det kändes som att man körde en borrmaskin i, men, inte i muskulaturen, men det gjorde inte ont. Men det darrar och skakar och man känner ju att den går djupt ner i muskulaturen. Men det är säkert det som har gjort skillnad också på traditionell massage. Skulle du rekommendera till andra? Det skulle jag göra, absolut. Varför då? Därför att den går på djupet. Man känner att, och sen tycker jag fick det faktiskt en effekt direkt. Som jag inte hade förväntat mig på väldigt kort. En kort behandling och se resultat. Nu ska vi till nästa behandling. Ja, eller hur? Tack.